det som är på gång på Storbritannien? Det vet jag inte. Det. Jag kan inte vara så bra. Det här är så stor. Det är Isak med, eller? Börja på bänken. Hur länge spelar du? En timme. Jaså? Du känner igen allihop. Va? Det kommer vi igår, vi väntar. Igår? Ja, vi skulle komma på utbildningen och så har vi sett att du väntar på nu. Jag menar ju idag. Nej, hade ju Långa!
med i bilen. Kom här, kom här, kom här! Nej, Elias! Vad är dina gympa? Vi ringer Noah! Vi ringer Noah! Hjälp oss! Hjälp oss! Lyssnade och
Vad fan har de kommit hit? Vi har dem nu. Byta fritt eller? Ja.
Ja, det var inte bra. Nu tyckte jag såg det från början. Kanske att det var så. Sätta i och skjuta dem. Eller sätta i framförallt. Thank you.
Bra avstånd. Bra avstånd. Yeah.